Algen mår inte så där jättebra. Vi har stora problem med övergödning och algblomning och till och från har vi återkommande fiskdöd. Som botten ser ut idag så är den ju i princip död. Det är bara, ja, det ser ut lite som ett månlandskap. Jag heter Jenny Herbertsson och jag jobbar som miljöstrateg och vattensamordnare i Katrineholms kommun. Vi började 2017 med att göra ett antal provtagningar. Vi tog vattenprover på 3 olika djup i 18 månader. Vi har tagit sedimentproppar och vi har även en lång serie av provtagningar från slutet av 70-talet. Och när vi tittade på de provtagningarna så började vi ana att det handlade om internbelastning. Och då tittade vi på en metod där vi liksom skulle kunna jobba för internbelastningen och där vi ville kunna få tillbaka näringen i kretsloppet. Och då ville vi testa den här metoden, lågflödesmuddring. Vi har en muddringsponton som går fram och tillbaka på en förutbestämd yta ute i sjön som suger upp sedimenten och sen pumpas det i en slang upp till en polymerstation där vi tillsätter polymer för att flocka sedimenten. Sen pumpas det vidare till en geosäck som fungerar ungefär som ett kaffefilter så att partiklarna blir kvar i säcken och det rena vattnet rinner ut. Det rejektvatten som kommer ut ur säcken pumpar vi sen via ett sandfilter tillbaka till ett dike som rinner tillbaka till olja. Men det sedimentet som blir i säcken är tanken att vi ska använda som gödning på åkermark. Öljan är ungefär 17 kvadratkilometer stor och cirka 11 meter djup och den är omgiven av lantbruk och skogsbruk. Vi har väldigt få industrier, vi har i princip ingen, vi har några mindre samhällen. Så vi har väldigt rena sediment i den här sjön och det är därför vi kan återanvända dem. Och jag skulle väl säga att den här metoden lämpar sig bra på lite grundare sjöar och där man har ett renare sediment. Det beror ju helt och hållet på vad man ska ha för avsättning av sedimenten också. Det vi hoppas på är att växter och bottenfauna ska kunna återetablera sig på de ytor där vi har sugit bort de här sedimenten och att det blir en ökad växtlighet. Projektet innebär ju också till stor del att testa den här tekniken och se om det fungerar, att det går att ta upp sedimenten för att återföra. Det har varit ett väldigt stort intresse för det här projektet och det är många som har varit intresserade. Men det har ju också lett till att vi har startat upp ett nätverk för lågflödesmuddrare i Sverige. Men vi har även fått en del internationella kontakter. Alltså det roligaste har nog varit att lära känna alla de här nya människorna och lära sig allt nytt. Och även se att den här metoden faktiskt funkar. Filmen är gjord av Life IP Rich Waters med stöd av EU:s Life-program.